Ja, vad jag önskar det ska hända på min 90-årsdag, det är ju faktiskt inte något speciellt som skiljer sig från vad man har önskat sig alla andra dagar i livet. Att man får behålla hälsan och trivs med tillvaron. Det är ju en mänsklig egenskap alltså att man tycker det är positivt och roligt att engagera sig med unga människor. Det tror jag alla tycker om. Visionen, om ni nu ska tala om visioner, så var det att samla ungdomar i grupp och sedan då skicka ut dem till destinationer i främmande länder som talade det språk som man skulle lära ut, och det var väl engelskan framför allt alltså. Det gäller ju att man bygger en organisation som har möjlighet att ta emot alla dessa elever. Det hände ju på kort tid alltså att saker och ting utvecklades relativt snabbt alltså. På min 90-årsdag önskar jag mig att träffa så många gamla vänner som möjligt. Jag hoppas att Hans Josefsson kommer och sjunger. Det är ju mer en slump att det blev en ort som heter Matsi. Man måste ju börja någonstans, och där var då en sådan infrastruktur att man på ett enkelt sätt kunde samla elever från olika länder. För det är inte bara svenskar som kom, utan det kom ju elever från en del andra länder också. Man har träffat duktiga människor hela tiden. Duktigheten sprider ju sig alltså. Så att hade det varit tråkiga kurser och så vidare, då hade man aldrig engagerat sig på samma sätt. Jag tyckte har varit roligt att jobba med det som jag har jobbat med alltså. Jag har haft den uppfattningen i hela livet alltså, att jag just vill inte jobba med sånt som jag tycker är roligt. Så är det. Och på min 90-årsdag så har jag bara en önskan, och det är att jag ska få en prinsesstårta. För jag tycker att de är väldigt goda. Det är en marsipanliknande anrättning.